Startbilen rullar för start i lopp 2 om 5 minuter. Kan ta tider övriga prisplacerade lopp 1. Det är seger nummer 5, Olsins Ragnar på 29,9. 2 var nummer 6, Engs Fanny 28,9. 3 nummer 4, Läckra Lukas 30,1. 4 nummer 2, Kringlers Lättfot 30,5. 5 nummer 1, Teknofilur 30,8. 6 nummer 8, Pybläsen 31,0. Och 7 var nummer 3, Ensam Hemma 32,3. Ordningsföljden 5, 6, 4, 2, 1, 8 och 3. Segrarens skötare Linnea Frid. Efter strykning eller ekipage bakom bilen, nu med 100 meter kvar till start. Öppnar snabbt en bit, utgör fyra lokomotiv där bakom, 3 Beach Caviar AF. Här kommer med snabba kliv 8 Bara Bobbit. 8 Bara Bobbit, några längder till invändig 4 lokomotiv. Sedan följer 6 Alabama UB i andra spår med i ryggen 3 Beach Caviar AF. Ledande 8 Bara Bobbit har travat 500, gör det på tiden 10,6. Tredje på innen, 1 Dilemma. Fjärde på innen, 9 Petrus Vale. Tredje ytter, 10 Isas Dreamboy. Följs av 7 Wheels in Motion. Därefter i andra, 12 Vesterbo Razzia. 11 Sassy Since Birth med på innerspår. Längst bak 5 Big Hurt. Men det är 8 Bara Bobbit som drar undan där framledningen. Lucka, stor sådan till de övriga. 8 Bara Bobbit kommer upp till kilometern 1000 meter, 11,4. 8 Bara Bobbit är strax in i svängen, mycket långt ner till 4 lokomotiv på dennes utsida nu, 3 Beach Caviar AF. 8 Bara Bobbit alltjämt en bit ner till de övriga, för jag som fjärde ett dilemma. På väg hem ur svängen ledande 8 Bara Bobbit. Nu är vi vid upploppets början. 8 Bara Bobbit håller fortsatt avståndet. Där bakom finns 4 lokomotiv, 3 Beach Caviar AF liksom 9 Patriot Ale. Invändigt 8 Bara Bobbit. Då har vi resultat från lopp 2 där seger nummer 8 Bara Bobbit körde av Magnus A. Djuse, tränade av Mattias Djuse, ägd av THB i Sundsvall, uppförd av Anders Persson i Uppsala. Segerna 1,12,2. 2 var nummer 4 Lokomotiv och 3 nummer 9 Patriot Ale. Bara Bobbit tillsammans med årets champion Magnus Djuse. Efter ledning från start till mål, Magnus. Hur mycket passagerare är du där kort efter start? Ja, han drog iväg lite självmant.
det hade väl varit bra att sitta in rygg idag, men nu kommer vi till ledningen. Och... var det ungefär samma tendens som man hade senast på Eskilstuna? Ja, när han hamnade utan rygg han lite svårt att slappna av, utan han vill gärna springa lite fortare än kusken. Just nu verkar det vara en cool häst i alla fall. Ja, det är en trevlig och fin häst i grund. Det är bara när han, av någon anledning nu när han har kommit till ledningen här, att han har blivit lite värpig. Så får vi väl gratulera till championatet. Vi ska hylla dig lite senare här under dagen. Stort grattis till den här segern. Tack så då. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy.